I en kyrka i Örnsköldsvik sitter jag vid pianot efter ett möte och spelar alldeles för mig själv. Jag skulle bo i kyrkans lokaler, så därför var jag kvar själv. Och när jag sitter där och spelar så kommer den sång som du strax ska få höra, som heter Nåd, gränslös nåd. Den är väldigt speciell på visst sätt, för den beskriver en biblisk verklighet som gör det tydligt för oss att Gud är en rättfärdig domare. Det står på flera ställen i Guds ord. Gud är en rättfärdig domare. Det berättas också i Guds ord om att det finns en åklagare. Och åklagaren utifrån det bibliska perspektivet, det är Satan, den onde själv. Och det står om honom i Uppenbarelseboken 12 och 10 bland annat, att han anklagar Guds utvalda dag och natt. Men därutöver finns det en försvarsadvokat enligt första Johannesbrevets andra kapitel. Och det är Jesus. Jesus är en som för vår talan, som står på vår sida. Han är vår försvarsadvokat. Och jag har uppfattat det så här, och det var ur det som den här sången föddes. Hur jag kunde som i en syn se hur åklagaren Satan går inför Gud och anklagar Guds utvalda. Han gjorde det gällande Jobb också, för dig som är lite bibelkännare. Satan, åklagaren, gick inför Gud och anklagade den rättfärdige Jobb. Han framför sina anklagelser så fort, i vårt fall då, vi gör någonting som vi inte borde ha gjort. Så uppfattar jag det som att Satan tar det och bär fram det inför Gud som är den rättfärdige domaren. Men det underbara är att det finns en försvarsadvokat och hans namn är Jesus. Och han står alltid på vår sida. Inte för att försvara våra fel, men försvara oss som individer. Och jag har föreställt mig och uppfattat det som att det möjligen skulle kunna vara ungefär så här. Att när anklagelsen är framburen så kommer Jesus, försvarsadvokaten, in. Och så tilltalar han Gud, den rättfärdige domaren. Och ger uttryck för något liknande. Den anklagelse som är framburen, den är i stora stycken riktig, kan han möjligen säga. Men så lägger han till: men också detta var med i min försonargärning på korset. Och därför ber jag dig, rättfärdige domare, stryk ett streck över denna anklagelse och förklara denna part för frikänd. Och Gud lyssnar till försvarsadvokaten och förklarar dig frikänd från all din synd och skuld som är bekänd inför honom. Ta emot hälsningen i den här sången. Men avslutningen i sången vill samtidigt också påminna om det är så Gud vill att vi ska agera i vår tur. Lyssna. Nåd, gränslös nåd. Jag ser i en syn inför Guds tron hur åklagaren träder fram. Det gäller mitt liv, allt vad jag gjort, allt av synder och fel nämner han. Hans syfte det är att anklaga mig, med fördömelse trycka mig ner. Men då hör jag en röst som viskar till Gud: det är lögn, för jag tog det på mig. Nåd, gränslös nåd. Nåd, gränslös nåd. All min synd, den är borta.
min skulden är utplånad. Jag fruktar ej längre för domen. Jag har fått nåd, gränslös nåd. Det andra jag ser inför Guds tron är att Jesus, min bror, träder fram. Han känner allt av synder och fel, men tänk, inget av det nämner han. I förbön han går, och syftet är att lyfta mig ur allt betryck. Jag hör vad han säger i kärlek om mig. Far, förlåt, det jag gjort täcker allt. Tänk, det sant, jag med visshet får tro. Gud förlåtit och glömt allt jag gjort. Och i allt som jag missar så har jag en vän som på min sida alltid vill stå. Jag frimodigt nu in i tronsalen går, och Guds spira ska räckas mot mig. För en annan tog straffet och jag fick gå fri. O min Jesus, jag litar på dig. Nåd, gränslös nåd. Nåd, gränslös nåd. All min synden är borta, min skulden är utplånad. Jag fruktar ej längre för domen. Jag har fått nåd, gränslös nåd. Men jag ser någonting mer i det Jesus nu gör, som vår bror inför Guds tron idag. Det är så han vill vi ska göra mot dem som har misslyckats och handlat fel. Många behöver få känna ett stöd. Vi är skyldiga att ge våra liv. Gå i uppriktig förbön och säga till far, ge dem nåd, ge dem gränslös nåd. Jag ser hur vi lurats att ta position emot syskon som kanske gjort fel. Vi har ställt oss bredvid en åklagare och gett vår röst åt den dom han vill se. Det är inte vår plats, nej, försvara vi skall. Träda mellan och ge vårt beskydd. Bygga murar runt syskon, ge oss ut för vår vän. Ge dem nåd, ge dem gränslös nåd. Vi ska ge nåd, gränslös nåd. Nåd, gränslös nåd. Ögon av värmande kärlek, en mun fylld av läkande ord. Allt vi gör, allt vi säger och tänker ska andas nåd, gränslös nåd. För vi fick ju nåd, gränslös nåd. Nåd, gränslös nåd. All vår synden är borta, vår skulden är utplånad. Vi fruktar ej längre för domen. Vi har fått nåd, gränslös nåd.